Infrastrukturministerns närmaste man, statssekreterare Erik Bromander har mångdubbelt högre resekostnader än sina kollegor. Dagens Nyheter kan nu avslöja att Bromander nästan alltid reser i business class, något som strider med riktlinjerna. Och Under sina resor har han så mycket ledig tid att det väckt missnöje på departementet. Erik Bromander är Anna Johanssons närmaste medarbetare och leder arbetet med infrastrukturfrågor på Näringsdepartementet och ansvarar för planering och samordning. Men DMs granskning visar nu att mycket av hans tid går åt till dyra utlandsresor. Sedan han tillträdde efter valet 2014 har han åkt på minst 27 utlandsbesök. Ofta till länder som Australien, Sydafrika och Brasilien. Sedan han tillträdde har hans flygresor och hotellnätter utomlands kostat 829 000 kronor. Fyra av statssekreterarna på näringsdepartementet har haft kostnader för mellan 39 000 och 171 000 kronor under samma period. För infrastrukturminister Anna Johansson var kostnaderna cirka 400 000 kronor, alltså mindre än hälften av Bromanders kostnader.